Den här, vänta. Hon har en fullkomligt perfekt figur. Brösten är ganska stor och fast och ett härligt gung och rörspösten faller härligt. Den här mixen. Den här är klockren. Ja, idag så har vi fått ett mail av en sexköpare. Han har varit till en lägenhet i innerstan i Stockholm. Och han säger att allt står fan inte rätt till alltså. Slutcitat. Ni kan ju få se mejlet om ni vill. Han har ringt på hennes annons då hon pratar perfekt engelska. Men när han besökte henne när han kom dit så då kunde hon inte ett ord engelska. Och så dessutom såg hon väldigt ung ut. Hon har inte skrivit någonsin själv, det är uppenbart. Och då finns det någon bakom som står och tjänar pengar på henne. Så det är minst en hallick. I värsta fall så kan det vara människohandel organiserat. Och då får vi helt enkelt försöka leta upp den här Isabella. Och se om hon finns. Där va? Just det, där. Vi ska se. Här finns då en Isabella, 21 år. Den här tjejen ger dessutom oralsex utan kondom, vilket är oroväckande. Anträffbar 24 timmar. Om man ska vara tillgänglig att sälja sex 7 dagar i veckan, 24 timmar om dygnet, då är det inte frivillighet. Jag tror att den här köparen är helt rätt ute. Det är någonting som inte stämmer här. Vi tror att vi har ungefär 1000 i totalt i landet personer som utnyttjas i den här verksamheten. Och någonstans så ligger vi i Sverige runt 10% av svenska män har köpt sexuella tjänster, så ungefär 1 av 10. Alltså den yngsta vi har tagit var 16 år gammal som köpte sex och den äldsta 92 tror jag. Alla yrken är representerade, alltså allt ifrån präster, lärare, läkare, poliser, åklagare. Alltså vi har gripit nästan till alla. Vänster. Den porten där nere. Du ser den med lampan där. Topparna vad gäller just nätprostitutionen är under lunchtid och direkt efter jobbet. Och det har ju helt enkelt att göra med att många av de här köparna har ju fru eller sambo eller liknande. Och då måste man ju ha sig så att säga kunna mörka det på något sätt. Ja, men kom. Ja, jag hör dig fullgott. Nu handlar det om att få in så mycket information som möjligt som vi kan få genom att bara kolla. Liksom. Och vem vet, alltså, vi har ju haft ärenden där. När vi går in och ska kolla och reka, då kommer ut en sexköpare. Eller kommer ut, om vi har riktigt tur, ibland också en hallick har vi haft ärenden. Så att... Det här är en klassisk innerstadsadress. Sannolikt vanliga människor som har hyrt ut sin lägenhet. I godan tro såklart att man har hyrt ut den till ett par. Eller till några tjejer som säger att de ska studera och ta någon kurs här i Sverige eller liknande. Det här är våran vardag. Vi hamnar oftast på någon lägenhet i någonstans i innerstan. Ja, kom igen Jonas, jag lyssnar. Jag hittar ett lägenhet. Det är någon kvinna pratar telefon där inne. Inte svenska, inte engelska. Det låter som gärna slaviskt språk. Jag har varit ensam i alla fall. Ja, men det är uppfattat Jonas. Då håller vi ställningarna då. Det är ju väldigt bra information för oss. För att än så länge så stämmer ju de här underrättelserna då. Och det brukar också vara så att de här kvinnorna är väldigt upptagna i telefon mellan sexköparna. Allt ifrån att återrapportera till sina hallikar, prata med sina familjemedlemmar, släkt och vänner, barn. För att man har ju liksom ingenting i Sverige. Alltså de pratar mycket i telefon. Fick du en uppfattning om vad det kunde vara för språk? Ja, min gissning är på rumänska, definitivt. Ja, men det är taget. Om man går djupare på det här
och kollar på vilka sexköparna egentligen är, så behöver man inte fundera speciellt länge för att förstå att det är sexköparna som är motorn i hela den här problematiken, för att det är de som sitter på pengarna. Alltså människohandlare och hallickar och grovt kriminella grupperingar skulle aldrig vara intresserade av att etablera sig i prostitutionsvärlden om det inte fanns en efterfrågan, om det inte fanns sexköpare som är villiga att betala för de här sexuella tjänsterna. Och sen då skulle ju vissa hävda, men varför kriminaliserar man inte de som säljer sex? Ja, den frågan kan man ju ställa sig, men om man skulle följa med oss ut under några arbetspass och träffa de här kvinnorna, så inser man att det här är människor, alltså, som befinner sig på samhällets botten. Alltså, de är redan så utsatta. Och jag kan inte riktigt komma på någon brottskategori där liksom, polisen skulle liksom bestraffa eller gripa de som redan är offer. Jonas, Simon. Kom igen. Fick du någon uppfattning om ålder på kvinnan? Alltså, min ljusröst. Hon är definitivt inte gammal i alla fall. Det stämmer bra överens. Vissa av de här kvinnorna kan ha samlag med 15, kanske till och med 20 män på ett dygn. Vi träffade en ung tjej förra veckan. Hon kom från Rumänien. Hon befinner sig just nu i Stockholm och säljer sex. Hon har 7 syskon hemma i Rumänien att försörja. Hennes mamma är sjuk och hennes pappa är död. Och så här, jag vill inte göra det här. Och jag vet mycket väl att det här är skadligt för mig. Men jag måste få in pengar. Och såvida inte ni kan erbjuda mig något jobb, så kan inte jag ta emot någon form av hjälp. För jag måste få in pengarna så att mina syskon har mat på bordet hemma. Va? Här ska vi se. Vad är det här för någonting? Ja, just det, han tar fram telefonen här. Jonas, Simon. Alltså, när de här männen köper sex och går in på de här annonserna som vi kollade på tidigare, då finns alltså ett mobilnummer som de här männen ringer till. Och så kommer man överens om en tid, och då får man en adress med instruktionen att ring när du är utanför porten. Va? Du, jag tror att vi eventuellt kan ha en köpare utanför här nu. Och då säger kvinnan portkoden och vilken våning. Prata telefon. Går i riktning mot porten i detta nu. Får se här. Aura, han har fått portkoden här. Var på tårna där inne. Kan mycket väl vara en köpare. Går in i detta nu. Kom. Ja, han går i trappen. Vänta. Nu har vi fryst läget lite grann, kan man säga. Jonas har ju koll på lägenhetsdörren och köparen är där inne. Normalt sett brukar det ta en 25-30 minuter. Så att jag kommer höra mina snäckor här när han lämnar, och då kommer vi att gripa den här mannen när han kommer ner här. Vi får ju ganska mycket frågor emellanåt, vilka vi är och vad vi är här och så här. Och i vissa fall så berättar man att vi är från polisen och vi är här och jobbar bara. Och i andra fall så säger man att man gör någonting annat. Att man väntar på en kompis. Bryr dig inte om dem, de är med oss. Kolla på mig istället. Ja. Var har du varit någonstans? Där hos en kompis. Hos en kompis, okej. Okay. Ja. Vad heter hon? Isabella, vadå? Känner ni varandra väl? Ja, det är en gammal kompis. Okej, okay. Ja. Vad heter hon mer än Isabella? Efternamn? Ja, men fan, jag vet inte. Lägg av, jag vet inte. Hur svårt kan det vara? Lugna ner. Andersson. Isabella Andersson, ja. Okej. Okay. Jag kan säga som så här.
Den här kvinnan inne i lägenheten, hon heter inte Isabella Andersson. Okay. För hon pratar inte ens svenska. Isabella däremot heter hon i sin sexannons på nätet. Förstår du vad du är gripen för? Ja, nu ska vi göra så här. Vi kommer gå ut till vår bil så kommer vi sitta och prata med varandra. Men vad kommer det ta lång tid då? Jag måste hem. För jag, min tjej liksom... Men alltså jag gjorde ingenting egentligen. Jag har ju betalat. Vi tar allt det där i bilen. Ja, alltså det här skulle man väl kunna säga är en ganska så typisk sexköpare. Alltså, i det här fallet var han ganska ung. De kanske brukar vara lite äldre egentligen. Lever i en relation. I det här fallet så var hans sambo gravid. Han ger uttryck för att de inte har ett fungerande sexliv. Och det kan ju låta chockerande, va? Men det här är faktiskt en ursäkt som vi får ganska ofta. Så du förstår vad du är misstänkt för? Ja. Det som händer nu är att Jonas håller förhör med honom. Vad jag förstår som så erkänner han brottet. Så att, det kommer inte bli någon rättegång i hans fall. Utan han kommer få hemskickat då per post från åklagaren med största sannolikhet. 50 dagsböter brukar det ligga på. I Sverige är det förbjudet att köpa sex. Ja, jag vet. Men fan, det är förbjudet att gå mot röda gubbar också liksom. Precis, men det är ju inte det du har gjort idag. Nej. Ja, det här var ju passets första och vi kommer kvarstanna här och se om det kommer fler. Då kommer vi gripa dem också. Nu vet vi att det är prostitution här inne. Det är liksom 100% klarlagt och så vidare. Så det är därför vill vi avvakta här nu och fortsätta spana och se om vi kan hitta fler köpare eller förhoppningsvis också en hallick.